Hej och hjärtligt välkomna till Norrlands skuggsida, en podd i samarbete med ABF Norr i Luleå. Ja, som ni vet så Martin har ju varit här och berättat om sin livshistoria, men han kände att han inte orkade och inte ville fortsätta och berätta om det, så att vi får tacka han för den tiden han har varit och berättat om sitt liv och önskar han lycka till, och det är på grund av personliga skäl som han har hoppat av och inte vill berätta något mer. Men jag som har den här podden heter José, och idag har jag med mig en ny gäst faktiskt som heter Liam, och vi välkomnar Liam och får vi höra vem han är och vad han har att berätta om. Hej Liam! Tjena! Hur är läget? Det är bra. Jaha, vem är du då? Ja. Eller vad gör du? Jag har hört att du fan är från ett ställe där man... Ja, du är Lulebo i grund och botten, men jag vet att du är från ett ställe som vi inte gillar. Den är gul och svart, deras logga. Och den är lite lik våran, men de heter AIK. Det är det som är skillnaden. Och är det vad säger vi om det där? Alltså du är väl Luleå-fantast, hoppas jag. Björn, vad är de? Nej, känns ni tog guld? Ja, vi tog ju guld, men vi har ju tagit guld en gång faktiskt, och det var 1990 någonting. Jag var faktiskt med på den gulden och den var rolig, men det som är det att det är bara inavel i Skellefteå. Ja, men tur är att jag kommer från Luleå då blir det inte så mycket inavel. Nej, det är ju därför jag säger det. Det är ju en fördel. Nej, alltså inget illa menat. Det är en liten sån här grej man har här uppe i norr. Man skämtar om båda lagen. Ja. Det är hat men fortfarande kärlek mellan oss. Absolut, absolut. Fast vi har ju inget företag som har gått i konkurs som är så stor i alla fall. Ja, vad säger du om det? Ja, tänker du på det företaget? Ja, men det är en annan fråga. Det är sina incidenter och det de har där borta. Ja, nej, men så mycket att säga, men själv så gillar man inte så mycket den fabriken. Vi behöver inte säga namn. Nej, men det var faktiskt, jag fick höra att den var ju cancerframkallande och grejer som hände i den fabriken. Jag vet inte hur mycket det stämmer och sånt där, men det som är vi kan säga så här, vi norrlänningar, vi har tagit kärlek till varann här uppe. Det är ju som vi säger om Boden. Vad är det? Staden som Gud vände baksidan till. Ja, men så är det. Boden. Ja, men nu ska vi prata faktiskt om Skellefteå, och det gör lite ont i hjärtat att jag ser dig inte som en Skellefteåbo, för annars har du inte fått vara här. Så att det är ju det som är bra i alla fall. För du är uppvuxen faktiskt där jag är uppvuxen en del. Vad jag har hört så är du från Tuna, fast du har bott på Porsen större delen. Men du får berätta själv. Välkommen Liam. Tack så mycket. Ja, Liam. Hur gammal? Jag är 21. Du ser jävligt trött ut. Har du varit ute och kröka? Ja, jag är bakis idag. Ja, jag ser det. Ja, det är så när man är ung. Ja. 21 var du. Ja, jävlar. Du är färsking med andra år alltså. Ja. Ja, hur kommer det sig att du är i Skellefteå? Det är min mor som hittar kärleken där. De har varit tillsammans i 13-12 år. 12-13 år, okej. Ja, vad gör man inte för kärleken? Är huvudet dum för att kroppen lida? Ja. Det brukar man säga. Ungefär så. Ja, men vad trevligt. Men Skellefteå är faktiskt en fin liten gråhåla. Ja. Men den heter ändå Solstaden. Men hur mycket sol har ni? Det är ju Luleå som leder solligan varje år. Tyvärr. Så att det namnet passar väl kanske inte riktigt in, eller? Det går att diskutera den frågan. Ja, det kan vara för att ni har gult på er logga kanske. Och sen heter eran är Storheden, men våran heter Solbacken. Ja, våran har vi ju på Coop-arenan. Ja. Gamla Delfinen. Faktiskt, jag kommer ihåg när det var en liten lada det där en gång i tiden. Den var inte stor. Nej, den var stor, men den var kall. Om man säger så, men vad heter det? Men om man tänker så här, vilka arenor det finns runt om i Sverige nu? Hockeyarenor, alltså de är fina faktiskt. Men det är många som ser hemska ut också. Ja. Det ser ut som de är byggt 80-talet, vissa av dem. Jag
kommer inte på namnet på den arenan, men det ser ut som att den är byggd på stenåldertiden. Ja, nej, men det kan ju vara så. Ja, nog om det. Men vem är Liam då? Och hur kommer det sig att du är här idag? Ja, fick en förfrågan genom min tjej och dig. Ja. Var lite kritiskt, men självklart vi ställer upp. Ja, men det är ju kul. Det är kul att få lära känna nytt folk. Jag har ju bara pratat med dig i telefon. Jag har ju inte träffat dig i en real. Din tjej har jag ju träffat sen hon var liten bebis och gick i blöja typ. Ja. Så att, men det är ju inte så. Men hon kommer vi att träffa lite längre fram faktiskt. Inte i det här avsnittet, men i ett annat avsnitt. Men ja, vad gör du då? Jobbar du? Pluggar? Jag jobbar för tillfället. Okej. Restaurang? Ja. Men du är utbildat bilmekaniker i grund och botten? Ja, i grund och botten, ja. Okej. Har du jobbat med det någonting? Jag har jobbat under skoltiden, alltså praktiken. Okej, praktiken. Så var det mycket på en däckfirma, alltså närmaste åren jag gick. Så var det alltså tunga däck. Okej. Men hur kommer det sig att du hamnar i restaurangbranschen? Det är tack vare min mormor och farmor som sa, varför gick du inte i restaurangbranschen? Jag sa, jag tyckte fordons var enkelt. Det gick snabbt. Krävdes inte så mycket betyg, eller? Det var typ IQ-befriat program. Förlåt mig, jag säger det de som är bilmekaniker, men alltså vi är inte så smarta i grund och botten som väljer fordons. Ja, men ni måste ju vara smarta för att komma ihåg hur delarna sitter, kan jag tänka mig. Och så vad man använder för storlek på nycklar och sånt kanske. Ja, men det är som att vi har fått så mycket handikapp när det gäller det. I och för sig, tekniken går ju framåt. Ja, det är som förut var du tvungen att lyfta upp däcken. Ja. Vi har fått ett handikapp. Du har en maskin, du kan köra upp däcket och stoppa fast det. Så illa har det blivit. Så det är inte lika fysiskt krävande som det var förr i tiden? Nej. Man är halvt handikappad när det gäller alltså dagens fordons. Ja. Man har fått så mycket specialgrejer. Ja. Det är som alltså skifta däck. Du har alltså en kran som du kör upp och sen trycker du bara fast däcket med dina händer. Okej, så då kommer du sen med mutterflugan och kör. Ja. Okej, den jäveln som låter så illa. Ja. Ibland. Fast jag tycker om hur den låter faktiskt. Det låter som en liten... Formel 1-bil. Ja, men ungefär. Eller ett vapen. Ja, men om du drar alltså mot lastbilshållet, då låter det som ett vapen. Ja. Men om du drar mutterflugan så låter det alltså som en gamla Formel 1-bilen med V6. Okej. Tycker jag, när den håller på att starta upp. Ja. Alltså börjar ljudet där. Ja, det är faktiskt, det sa du någonting. Men så du jobbar i någon restaurang och sådär. Men vad gör du då? Kockar du eller serverar eller gör du allt möjligt? Ja, allt möjligt. Jag är där mellan, ja. Okej. Och du trivs? Jag trivs. Ja, tänkte jag har en bakgrund i restaurang. Jag jobbade drygt 20 år i restaurangbranschen. Faktiskt. Så att utvecklingen där har också gått framåt. Ja. Det är inga råttor i köket längre, det är så där ofta. Någon gång kan det vara, men ja, så är det. Och man plockar inte potatis som någon har lämnat tillbaks, alltså lämna på tallriken och plocka. Alltså det finns restauranger som har gjort det faktiskt. Eller som gör det än idag. Ja. Har du sett den här programmet Kniven mot strupen? Nej, jag har inte hört talas om det. Svensk variant och Gordon Ramsay typ. Okej. Ja, men jag kollar på Gordon Ramsay, men jag har aldrig hört Kniven mot strupen, men Gordon Ramsay jag kollar på. Det är min största inspiration. Okej, men kolla Kniven mot strupen. Alexander heter han. Nej, faktiskt det är riktigt roligt program. Men man vet ju att man ser att det är väldigt uppgjort också. För så jävla dum kan man ju inte vara i köket, kan jag tänka mig. Alltså, någon kan man vara dum, men alltså det finns gränser. Ja, så du jobbar med det i Skellefteå. Hur länge har du bott i Skellefteå då? Osäker. Exakt hur länge jag har bott, tack för att det har varit så mycket fram och tillbaka hos min pappas sida. Okej, men du är uppvuxen i Luleå? Ja. Född i Luleå? Jag är född på, sjukhuset. Här, Sunderbyn? Ja, Sunderbyn, exakt, ja. Okej. Ja, men det är ju bra. Men vad gjorde du i Luleå? Vart bodde du? Hur kommer det sig att du hamnade där? Ja, du sa ju din mamma hittade kärleken, men oftast brukar man ju vilja åka hem, brukar man säga. Vart är du uppvuxen i Luleå? Porschen? Ja. Ja, som jag. Jag är uppvuxen på Porschen också. Har du några
anekdoter om Porschen att berätta? Ja, vad ska man säga om den underbara trakten? Lilla getton. Ja. Kan man nog säga. Det är faktiskt där universitetet ligger, LTU, Luleå Tekniska. Så att det är mycket studenter och det är ganska livat där ute. Ja. Men det har väl varit en annan grej också som har varit livat där ute. Att det har varit lite gäng och nätverk och sådär, eller? Det har varit mycket det, alltså förut, men jag vet inte någonting just nu om dagens där. Jag har inte så mycket kontakt med mina gamla rötter där. Okej, för jag kommer ihåg, men du känner väl till den klassiska bron på Porschen? Ja, herregud, ja. Har du kastat någon sten där? Inget sagt och inget gjort. Jag har kastat snöbollar. Snöbollar jag kastat många gånger. Det finns ju 2 bron på Porschen. Du har den till universitetet och den till professor och docent och det. Ja, men den kändaste är den där vi handlar mat. Ja. Den som är över till LTU, ja. Bussarna och allt. Ja. Nej, det kan jag säga. Har du gått på Porscheskolan då? Nej, jag gick på Måräng. Måräng, okej. Okej. Nej, men... Eller Ornberget hette det. Ornberget det heter. Ornbergsskolan. Ja, där hade vi faktiskt särklassen när jag gick i skolan på Bosgatan. Och då var det Ornberget och hade de särskolan där. Ja, men, har du hört om det? Ja, men det roligaste är det var det. Det som att vi gick alltså förbi där. Men du gick inte särskolan, du gick vanliga? Jag gick vanliga skolan, ja. Jag tänkte för att du är från Skellefteå så man vet ju aldrig. Jag är ändå ursprungen från Luleå så... Ja, skämt åsido. Ja. Ja, men hur kommer det sig att du inte flyttat till Luleå då? Jag trivs inte så mycket här faktiskt. Du gör inte det? Tack vare att jag har så mycket dåliga minnen härifrån. Okej, kan du utveckla det? För lyssnarna. Ja, för jag har bott här när jag var mindre. Det var mycket alltså med min far. Okej, men din uppväxt? Ja, med min uppväxt. Jag har haft väldigt tungt när jag var liten med mycket läsning, skolan. Okej. Jag var mycket fram och tillbaka där. Okej, så du hade svårt med skolan? Ja. Alltså. Men är det någonting annat som har hänt som kanske gör att du inte vill bo i Luleå eller? Nej, det är mest att jag trivdes inte så mycket här. Jag tyckte alltså, jag hade inte så mycket vänner så, men jag hade nära vänner när jag var mindre där jag bodde på Porschen. Okej. Som jag hängde med. Har du varit mobbad, blivit utsatt för någonting eller som för vissa saker sätter ju spår, alltså du förstår hur jag menar. Nej, jag var hyfsat stor när jag var mindre. Ja. Så jag blev mobbad för jag var överviktig. Okej, du var en tjockis alltså? Ja. Ja, som jag. Ja. Det är stolt, man gillar mat, så vad fan ska man göra? Som vi säger, det är kärlek. Ja, kärleken går genom maten. Ja, men om vi ska ta det hårt. Ja. Vi som är tjocka, det är vi som räknas rika förr i tiden. Ja, det är ju så. Då var det pondus och kagge. Ja. Men nu för tiden ska man vara smal som en pinne. Ja. Ja, och det gillar vi inte. Nej, ändå kommer tjejerna till vi som har lite mage. Absolut. Absolut, det är ju det. För många tror ju att idealet ska vara det här vältränade. Ja, 8 packet, allting. Nu för tiden, jag har torktumlare, jag är så glad för det. Ja, jag trivs med min ölkagge. Ja, jag äter vad jag vill. Ja. Jag gör vad jag vill. Sen vad folk tycker, skiter jag fullständigt i. Det är det man ska göra. Som jag säger till alla. Man ska vara nöjd med som man ser ut. Även om man har inte det finaste utseendet. Var nöjd ändå. Du är vacker som du är. Ja, alla kan ju inte ha dragit vinsten på Lotto. Och se ut som en Hollywood-modell. Ja, vissa kan ju vara fula, vissa kan ju vara snygga. Men snyggheten kommer inifrån. Ja, herregud, ja. Så att det är ju... Nej, jag var ju också lite rund. Ja, jag är fortfarande rund. Men när jag var yngre. Men har det hänt något speciellt i ditt liv? Alltså, har du gjort några dumheter? En viss del har man gjort när man var mindre. Man var lite busig, men aldrig någonting som har kommit upp på kartan. Så man har gjort det bakom... Som inte folk ser. Ja, exakt. Ja, men det är ju bra. Bakom draperiet. Ja, men det är ju bra. Det är ju då man lyckas faktiskt. Ja, det är det jag menar. När man inte åker på det. Ja, det är det jag menar. Så det är det minst ändå. Ja. Både gott och ont. Ja, herregud. Det är inte någonting man klappar sig i axeln och säger vad duktig du är. Men fortfarande stolt över det tack vare att man ändå lyckas smita undan
våra svenska fina lagar. Ja, men det är ju så. Vissa lyckas bättre än andra. Men varför jag frågar, för det är ju lite grann, du vet hur det ser ut i samhället idag det här. Vi har ju, det finns ju mycket kriminalitet och det finns ju mycket och det är ju det podden är. Det är ju Norrlands skuggsida. Så att har du några mörka sidor att berätta lite grann så där, behöver inte gå in i detalj eller namn eller sådär. Jag kommer aldrig nämna några namn. Nej, alltså, och sen saker ska ju vara preskriberade helst. Ja. För man vill ju inte att farbror bara kommer och knackar på. Och bara, ja men hallå, jag har hört att du har gjort det här. Vad pratar du om? Det är ju så. Nej, vår skuggsida, ja, som vi brukar säga, kärleken. Ja, kärleken. Ja, kärleken kan ju vara både en skuggsida och det kan ju vara en ljussida. Men men du pratade att du hade struligt med din farsa när du var yngre och så där, att det var mycket strul där. Är det något speciellt? Har du blivit utsatt för någonting eller har du blivit, eller är det bara liksom att du var strulig eller var farsan för hård eller? Pappa var alkoholmissbruk extremt mycket. Okej. När han var ledig, väl som han hade några dagar öppna. Så var det mycket alkoholintag. Okej. Och vad tyckte du om det? Hur kändes det? Alltså förstod du vad det handlade om när du var liten? Nej. Jag trodde det bara att det som var att han blev positiv en viss del när han var full. Ja. Och sen spårade när han blev för full. Okej. Då kan det väl hända att man åkte på stryk eller vad som helst. Okej, så du har blivit utsatt både fysiskt och psykiskt, ja. Okej. Vill du utveckla det? Typ vad hände? Vad gjorde du eller? Ingenting. Var det utan anledning? Det var utan anledning. Det kan vara, han störs på en liten grej. Okej, på typ att du har stoppat en tallrik eller fel. inte kastat sopor eller någonting. Exakt. Och då kom det en höger eller en örfil eller vad som helst. Och sen blev man dumförklarad och blev kallad tjock, höger, vänster. Att du är misslyckad, höger, vänster. Du vart då din pappa? Ja. Okej. Och hur tog du det? Alltså förstod du att det var kanske alkoholen som gjorde det eller att det var han? För det blir ju, en person förändras ju. Du förstår hur jag menar? Ja, jag förstår hur jag menar. Och då kanske man inte är som man brukar vara i sitt normala tillstånd, eller vad man nu ska säga. Men om man säger så här, vad är det grövsta du varit utsatt för? Det var när vi flyttade till Skellefteå. Nu hoppar jag lite grann. Ja. Men det var när jag skulle fly till min mamma, när jag blev less. Okej. Jag tror jag var 17-18 där. Ja. Nyblivet 17-18 där. Så han hade en diskussion. Han sa att jag var misslyckad till höger-vänster, att jag kommer aldrig bli någonting. Okej. Han gick ner mig från en trappa. Ja. Det var ett radhus. Ja. Trappan är spiraltrappan. Okay. Jag blev nedknuffad därifrån efter han slog mig som jag började blöda i munnen. Ja. Och sen fick jag lite märken i ryggen. Ja. Sen tappade jag allting. Och sen så ringde jag min polare och bara, kan du hämta mig? Efter hela situationen. Men jag tappade helt och hållet. Jag spottade i ansiktet och sa, du kan dra åt helvetet. Ja, det förstår jag. Man fan knuffar ner ifrån en trappa. Och jag har byggt upp bollarna efter allting. Jag var livrädd för när jag var mindre. Okej. Men sen när jag blev äldre så kände jag den där kicken man får när man börjar bli en man. Ja. Och känna, nu jävlar ska jag visa vem som bestämmer. Ja. Gav du han? Jag gav han en rak höger. Ja, hur reagerade han då? Han fick en chock. Men det som var att han kunde inte göra en polisanmälan. Nej. Jag polisanmälde han, men det lades ner på brist på bevis. Som vanligt. Ja, våra svenska underbara lagar. Ja, det är fina som brukar komma. Ja. Brott kan ej styrkas, förundersökningen nedlagt. Exakt. Ja. Även om det var bildbevis och allting. Okej. Ja, det är ju sjukt. Alltså, det här med barnaga, jag tror att det är väldigt vanligt. Det förekommer mer än vad man tror. Men det är mycket skuggigt. Ja. Det är bakom I skuggorna. Ja, exakt. Ja. Men jag tycker absolut, om man är utsatt, även om det är jobbigt, om man är rädd, försök kontakta BRIS om du är med kompisar. Ja. Prata, säg hur det är. Därför de kan ändra ditt liv.
Ja, det tror jag. Det Gjorde du misstaget det? gjorde, nej. Jag ångrade absolut. Ja. Det som var på... Men jag tror att man är rädd också. Man känner att man sviker på ett sätt. Alltså, Ja, förstår du vad exakt. jag menar? Ja. Och man vill inte att det ska komma ut för man tror att det här händer inte i min familj. Men det händer och då ska man göra någonting åt det tycker jag. Faktiskt som du säger. För det sätter ju spår. Och det är trauma på olika sätt och det är ju alla människor upplever det olika också. Ja, absolut. Och barn, alltså de är ju försvarslösa. Ja. För du var ju ett barn, alltså du var ju inte myndig. Nej, alltså vad var jag? Det kan väl vara alltså 5, 6, 7, 8 däremellan. Där började det? Ja, det började väldigt tidigt. Väldigt tidigt. Men märkte inte skolan, fritids, dagis? Nej. Jag sprang runt i hoodie och mjukisbyxor. Och hade luva på mig. Okej. Så mina blåmärken och det syntes inte. Och när det väl var i ansiktet så sa jag till pappa att jag ville vara hemma och vara sjuk. Okej, så du dolde det, alltså du försökte dölja det om man säger så. Och skydda han även. Och skydda, men jag tror att det är ganska det är en typiskt. spärr som vi har som killar när vi är små. Tack, vi är pappas lilla pojke. Ja, det tror jag. Oftast. Men vi killar vågar inte erkänna det själv. Vi ser upp till vår pappa även om han har gjort fel, tyvärr. Ja, och jag tror att det kanske inte är så lätt att se det där att de gör fel, för man vet ju inte. Nej. Man vet ju inget annat än om man blir slagen. Man tror ju att det händer alla. Men det ska ju inte hända, men det händer. Det är ju det som är så tragiskt. Men hur tog du dig ur då? Alltså var det när du rymde? Det var när jag rymde. Jag ringde till mamma grinandes och sa, kan jag snälla flytta till dig? Ja, och hon visste om det här sedan innan, eller? Mamma blev också utsatt av honom. Okej. Så det är på grund av det de skildes, separerade sig. Jag ser det på dig att du tycker att det är lite jobbigt. Jag ser att du blir lite känslig och sådär. Och det är ju inget fel i det, för det är ju inte så konstigt. Nej. Så att... men jag tänkte, vi kan ju surra om lite annat också. Hur var din skoltid då? Den var väldigt upp och ner. Upp och ner? Ja. Okej, på vilket sätt? Alltså hade du svårt i skolan? Som till exempel jag har ju dyslexi. Dyslexi, ja. Det har jag också. Men det är inte på papper längre. Nej, jag har det inte på papper, men jag har det på min tid. Man fick ingenting på papper. Du fick bara en diagnos i din panna. Ja, men du är dum i huvudet. Ja. Det är typ det jag fick. Men jag frågade dig, du vart du utsatt för mobbning? Jag fick inte riktigt svar på det. Jag blev utsatt av mobbning när jag var mindre. När du var mindre, på grund av att övervikt? Ja, exakt. Okej. Men du, om jag tänker så här, du är ju helt svensk. Du har ju, hur såg eran sociologiska, alltså förstår du, aspekten ut ekonomisk och sånt där? För oftast så brukar det ju vara såna här saker när folk kanske inte har de ekonomiska förutsättningarna, när det är lite jobbigare hemma. Men du säger att din pappa hade perioder. Men det var inte, som till exempel, jag var ju mobbad för att jag inte hade rätt kläder eller rätt märke och typ, eller för att jag var från ett annat land. Så att jag kan tänka mig, hur var det för dig? Alltså, vi sprang runt i 88-kläderna. Alltså finmärket på den tiden. Okej. Det var inte tack vare att jag klädde mig fel. Nej. Det var tack vare att jag var överviktig och passade inte in med hockeykillarna. Med hockeykillarna? Ja. Okej. Det var den, alltså de här bratsen. Ja, exakt. Den lever fortfarande än idag. Det gör det? Hockeymoralen lever fortfarande kvar, att hockey är överklassat i alla skolor. Okej. Men det är oftast de som brukar vara mest osäkra. Ja, det är många som säger det. Faktiskt har jag kommit fram till och sett också. Jag känner ju många som har spelat hockey och så här, men de var ju inte riktigt så. Men när de är i sitt lilla skal eller gäng, om man säger exakt. så. När de är tillsammans. Ja, då kan de utsätta varandra för fan allt möjligt. Jag vet av en som fick en gurka uppkört i, det ljuset inte tittar fram. Du vet. Så att... Jag önskar att jag fick inte det. Du önskar att du fick det, eller att du inte fick det? Jag menar att jag önskar att jag inte fick upp den bilden i huvudet. Fy fan. Ja, nej, det var för att de tyckte att det var en rolig grej. Alltså, förstår du?
nu ska jag inte säga något olämpligt här, nu ska jag vara fin i munnen, men jag har mina åsikter. Ja, jag såg det. Nej, men alltså, fan, du är ju sjuk. Alltså, inte ens vi som har varit lite busiga, ganska busiga och varit med om massa saker, gör så där idiotgrejer liksom. Alltså jag och alltså de jag hängde med på Porschen när jag var liten, vi fick en dum idé. Ja. Jag och min väns lillebror. Ja. Nej, men jag fick en dunnare idé och han sa till mig, Liam, jag har en bra idé. Jag bara, vad är det? Ja, men vi köper en tändsticka i din näsa. Okej. Så den var brinnande, sen stoppade jag in den i näsan och sen efter det har jag haft problem med näsan. Okej, så med andra ord så försökte du köra en vaxning utan vax, utan exakt. eld. Ja, exakt. Ja, ordet är ju borta i alla fall. Ja, men ja. Och lite annat. Ja, lite lukt och lite annat där. Ja, fan, det var ju... Ja, det var ju en bra... Ja, hellre det fan än att få en gurka uppkört där inte solen tittar fram. Ja, jag känner också att jag tar hellre en tändsticka igen i näsan om det behövs. Än att ta den varianten. Ja, nej, men det är ju så. Men om jag frågar så här, vad är det värsta ni har gjort alltså som bus eller något sånt där? Är det tändstickan eller är det något annat? Ja, det finns värre saker. Men... Typ sprängt en brevlåda ja, eller... men det har man gjort, herregud. Ja, eller stoppa surströmmingsspa genom brevlådan som man inte gillar och... Vi gjorde en rolig variant. Ja. När vi bodde, vad var det? Jag kommer inte ihåg exakt om det var i Boden eller om det var i Luleå. Har du bott i Boden? Alltså Sävast. Sävast? Ja, okej. Det är inte Boden. Nej, det är inte Boden. Ja. Boden är ju den delen som Gud visar mörka hålet till, som man brukar säga. Där Gud tappade bort staden. Ja. Undrar om det var han som fick en gurka uppkörd. Ja, men jag tror faktiskt det. Det kan väl vara så. Fan, du spårar det här. Alltså, ja, men vad gjorde ni då? Ja, men vi tog en surströmming i en burk. Ja. Och sen hällde vi ner den i ventilationen i en skola. Okej. Så den skolan blev nedstängd av skäl att det luktade skunk. Det gjorde vi på Björks. Jag gick ju på Björksgatan. Och där körde vi surströmming i ventilationen när vi skulle ha prov. Ja, men det är en klassiker. Och sen körde vi moppe inne. Ja, men vi körde cross när vi gick högstadiet. Ja. Genom en skola, men det var inte våran. Det var en annan skola vi körde igenom. Okej. Alltså vi var ju så sjuka på den tiden i skolan. För vi hade... Ja, det var ju några som hängde ihop och hittade på jävelskap. Vi alltså körde surströmming. Vi pallade upp rektorns bil. Skruva bort däcken. Lossa på dem. Jag till och med bombhotade skolan för att 9:orna hade prov och så fick vi lite cash. Ja. Och som vanligt så var det jag som åkte på skiten. Då var det så här, José, kom ner till speditionen nu. Jag bara, vad har du gjort nu då? Jag har inte gjort något. Nej, de andra golar ju mig. Så att det var ju schysst. Men man brukar ju säga golare och inga polare, eller? Det stämmer. Ja. För är man med på någonting tillsammans, då golar man fan inte varandra. Nej. Absolut inte om du kommer överens med en. Ja. Och har en tajt relation och bara vi kör det här till 100% nu. Ja. Man går inte ut. Nej. Men det var jag, alltså vi pekar ut lilla blatten där. Lilla svartingen. Han får ta skiten. Ja. Vi andra, nej. Men det var ju alltid så. Jag fick alltid sitta hos rektorn. Fy fan. Den rektorn, jag träffade han faktiskt på Sunderbyn. Ja. Här för ett tag sedan på sjukhuset där. Och han bara, ja. Så tittade han på mig och bara, helvete pojkjäveln. Har du hittat på något bus på sistone? Jag bara, nej, inte riktigt. Han bara, du kommer ihåg vem jag är? Jag bara, jag glömmer dig aldrig. Så att den rektorn, han var ju rolig, han var ju bra, men det var hans röst. Han var ju stor, du vet, så här bastant. Bara, ja. Kom ner till speditionen nu. Man bara, ja, jag kommer. Vi släppte in kaniner för vi hade ju så här, någonting på den tiden som hette jakt och slakt. Man fick lära sig
om friluftslivet Ja. i skolan. Och då släppte vi in alla djur vi hade i skolan. Det var ju kaniner och det var ju något annat in i skolan så att och sprang omkring där. Hur fan de skulle jaga in och alltså vi har gjort så sjuka grejer. Det finns ju, det är ju till och med sprängs i kemisalen. Så rutorna flög åt fanders. Alltså på den nivån var det. Ja. Det är ju... Det är en stabil skoluppgång. Ja. Vet du, när vi gick ut 9:an så hade lärarna gjort en låt. Alltså vi var värsta 9:an som någonsin hade gått på skolan. Alltså de gjorde ordagrant alltså en låt just om våran klass. Ja. Så jävliga var vi. Så att de sa det, ni är den värsta 9:an som någonsin har gått på den här skolan. Och då har det gått värre. Alltså, tyckte vi. Ja. Men, sånt är livet. Jaha. Men så du gick alltså du bodde i Sävast. Mm. Det är ju villaområde och sånt där. Ja, golfdelen av det. Ja. Det är ju jättefin golfbana där ute. Ja. Den är ju gigantisk. Ja, du har ranchen, sen har du alltså grönplanen. Ja, för ni som inte vet, ni vet golf det är ju moderat sport. Alltså Överklassport. Ja, rikemanssport. Så att det är ingenting, vi har bara sett den från utsidan, eller jag i alla fall. Har du sett den från insidan? Jag hade faktiskt grönt kort en gång i tiden. Åh fan! Ja, nej, men man brukar skoja om det där och säga, men ofta så är det ju rika eller så. Ja. Såna här som dricker Dom Perignon och så bara har läppen på snedden och så backslick och så. Ja, ni vet vad jag menar. Inga fördomar är det inte. Stämmer bara. Ja. Ja, har du hållit på med någon idrott då? Jag har hållit på med fotboll en gång i tiden. Men inte så länge. Okay. Det var alltså väldigt kort period. Jag tror det var typ 1 år. Sen blev jag less. Och sen när jag blev äldre tog ett test. Efter jag har kört skridskor sedan jag var liten och kände bara nu vill jag testa och köra lite hockey när jag blev lite äldre. Körde ett tag, men det som var att jag dög inte tack vare att jag skulle spela som var med i A-laget. Ja. Hade mycket press på mig och allting, och sen var det folk som inte gillade mig. Okej, men du var ju i A-laget alltså? Så jag var inte i A-laget. Nej, okej, du var inte A-laget. Men jag tänkte A-laget som brukar sitta på parkbänken, eller? Nej, våra tränare som vi hade tänkte att jag skulle kunna prestera som ett A-lag. Okej. Jag hade den pressen på mig för att jag var ny. De ville se vad jag går för. Okej. Men det roligaste var att jag skämde ut kaptenen under den tiden. Han försökte tackla mig. Han flög själv in i sargen. Ja. Och sen efter det så misstänker jag att de fick hat mot mig. Pratade med kapten, alltså deras tränare, och sa den här grabben vill inte ha kvar. Därför han skämde ut mig. Okej, kaptenen var tränarens lilla... Ja, exakt. Mhm. Kanske hans farsa till och med. Ja, det är oftast det är tyvärr. Visst, har jag rätt i det? Du har rätt i det. Fan. Det är oftast det. Bara. Nej, det är tyvärr. Alltså kaptenen är oftast alltså huvudtränaren. Och sen andra tränaren är oftast en annan. Ja. Han som är under kaptenen. Ja. Ja. Okej, du har kapten och assisterande kapten. Ja, exakt. Ja, nej, men då är det lite inavel alltså. Det är väldigt inavelt inom hockey. Okej. Det är det. Fan. Det kunde jag inte tänka mig faktiskt. Men i för sig, man ser ju Skellefteå, så det är ju lite, ja, hur som helst. Ni som vill se en Skellefteåbo, googla och så söker ni Skellefteå. Så får ni se hur de ser ut. Nej, nu ska vi inte vara taskiga. Ja, men ska jag dra upp det igen? Nej, senast ni tog guld. Ja, vi har ju tagit guld. Men vi har ju 2 lag också. Damlaget, det säger ingenting om. Där ska ni ha stor cred för. Och sen har vi basketen. Ja, men basket kollar jag inte på. Nej, men det är ju ändå... Ja, alltså damlaget... Vi har soltimmarna också. Ja. Fast vi inte heter Solstaden. Ja. Ja, men... ja, men tala om hockey, alltså damlaget. Ja. Det säger ingenting om. Jag är Skellefteåbo. Ja. Det som är
det går inte att snacka skit om damlaget när det gäller Nej, Luleå. de har ju varit riktigt alltså. Ja, herregud, Men en grej jag tycker med tjejhockey, alltså all cred till de som spelar spelar tjejhockey eller som håller på med hockey. Vad säger man? Ja, men spela hockey som tjej. Ja, spela hockey som tjej. Ja. Ni är grymma, men jag tycker att det borde vara lite mer fysiskt faktiskt, så som det är Ja, men i det är hockey. som att det är jättefeminin i själva tjejhockeyn. Du får inte tackla som män tack vare att tjejer är mer antaliga, höger, vänster, men om bla, man bla, bla. spelar hockey så är det väl för att man gillar det lite tuffare tag och det. Det är ju som om jag skulle gå in och spela amerikansk fotboll och sen startar vi ett lag för amerikansk fotboll för tjejer. Ja, och sen dra bort hälften av reglerna du får göra. Då försvinner ju sporten. Ja, herregud, ja. Själva grejen med vad hockey är. Hockey har ju alltid varit bara pang, pang, pang. Genom tiden är det bara Gretzky eller Salming. Fan såg de ut? Det var ingen vacker syn. Nej. För Salming fick väl en hel skridskoskära genom bladet. Han vart ju klyv för fan på mitten nästan. Ja. Så att, och sen har de ju galler också för hjälmen. Det är från, vad blir det, 13 till 15 tror jag. Du måste ha galler. Tjejerna också? Ja. Okej, de kör inte med galler på vanliga matcher, elitserie. Nej, men då kör de visir. Men det finns halvvisir. Du har galler, men du har visir. Alltså du har visir i glaset, men du har fortfarande galler. Okej. Så halvvisir. Okej. Ja, så de kör... Ja, men det är ungefär som hela hockeyn då. De kör halva av allt. Ja. Och sen i A-laget kör de bara visir. Okej. Ja, men det är den där som är halvt, som täcker ögonen. Ja. Har du hållit på med några andra sporter då? Nej. Inte styrketräna? Ja, gym har man gjort. Ja, men gym, det finns ju 2 varianter. De här som är på gymmet för att de ska köra strandraggen. Som tränade över kroppen och glömmer under benen. Så ut som en, jag vet inte vad, alltså som en iglo. Nej, ungefär. Pingvin skulle jag säga. Ja, en pingvin. Pingvin. De här som går som ser ut som att de har glömt att de har ingen tv med sig. Men... Ja, men de går som att de är lika stora som hus. Ja, nej, så att det... Sen finns det ju de som gymmar för att hålla sig i form och fit. Och det kanske man ska göra när man kommer upp i en viss ålder som jag. Men ja, jag gymmar med tummen, fjärrkontrollen och sen på kvällen kör jag gymmar med handkontrollen till tv-spelet, till Xboxen. Ja. Det är mitt gym. Det. Ja. Fast man höll på med idrott hela sitt liv. Men ja, jag är inte så brydd längre. Man blir mer obrydd när man blir äldre. Men det som är, det är fortfarande viktigt att hålla hälsan uppe och inte vara för onyttig. Nej, det är ju... Fast det syns ju inte på dig eller på mig. Ja, men det är en annan femma. Ja. Ja, nej, men det är ju kul. Jaha, men så inget annat. För jag har ju hört att du är väldigt intresserad av MMA, UFC och sånt där. Du vet om att de ska ju öppna ett gym här i stan nu. För den andra har ju brunnit ner, men det är ett helt separat gym som ska öppna. Här, det är ju de som kör galerna runt om i Norrbotten. Men nu Allstar? Nej, inte Allstar. Det är de som kör galerna i Norrbotten, alltså Battle of Botnia. De ska ju öppna ett gym också, såg jag på några sociala medier. Eller om det var i tidningen. Ska öppna ett MMA där han ska ha en cage. Där de kommer att fixa matcher och sånt där. Här i stan. För de var ju i Skellefteå. Jo, på Wood Hotel, som det heter, vårt hotell. Och sen har vi... Har ni ett hotell eller har ni fler? Vi har fler, men det känns det i Wood Hotel just nu. Det nykomliga hotellet och kulturhuset, bibliotek eller vad man ska säga. Hela ja, exakt. Nej, för jag hörde ju att du var ju mycket inne på det där och att du gillar ju UFC och MMA. Har du tränat någon själv? Kört lite grann, men det är inte någonting man säger att man har gjort. Så jag kan inte jämföra mig med någon som tränare. Jag har lallat. Okej, du har varit en sån där lallare. Du har smakat mattan alltså.
Ja, för mesta del. Du har varit docka, man kan du vet om det. Ja. Man bara fing. Ja, kul. Ja, men man gjorde när man var liten och gjorde med sina kompisar som tränare. Ja. No shit, man har inte talangen och springa runt som Conor McGregor och köra run kicks och allting. Nej, men det är ju som, men det är ju kul att titta på faktiskt. Jag brukar kolla på det, och det är lillebrorsan min, han är ju fantastisk, alltså, han är ju helt galen. Han brukar ringa, har du sett den matchen? Ja, ikväll går den här matchen. Och någon gång har det hänt faktiskt att vi har kört FaceTime eller WhatsApp video och kollat igenom en hel match, och du vet, det går inte att få kontakt med han. Nej. Det är som att han bara, det finns ingen, men jag bara, men du ringer ju mig ändå för att se matchen liksom, och så kommer det något år sedan, och sen vänta, så bara, såg du den där? Såg du han tog, man bara, ja, men han är rolig lillebrorsan. Han har ju varit duktig du vet, han var grymt duktig i boxning, men han fick inte fortsätta för föräldrarna och boxas, för våra föräldrar, för de tyckte att man var dum i huvudet och boxas. Men han är inte dum i huvudet, han är jävligt smart faktiskt. Så det ska han ha. Och han var jävligt duktig i fotboll också när han var liten. Jag tränade ju dem i fotbollen. Så att, shoutout till lillebrorsan. Det är en av mina, jag kan säga så här, min bästa vän. Det är min lillebror alltså. Jag känner han in och ut och han känner mig in och ut. Så att det är, någon gång här framöver faktiskt ser jag fram emot att han ska få vara med i podden och berätta om sina bravader. Han är uppvuxen i Gottsunda. Så att han har saker, också gjort en hel del roliga saker. Så att, men vad har du för planer för framtiden då? Vad tänker du? Flytta tillbaka till Luleå kanske? Får väl säga. Du ser att jag försöker få bort ifrån Skellefteå. Ja, men jag kan jävlas ännu mer. Vi kan flytta upp till Löven då. Ja. Umeå. Då blir det ännu mer jobbigt. Piteå då? Ja, men det luktar bara pengar där. Ja, men det är ju det som är bra. Ja, men... Det luktar skit, men det är pengar. Ja, alltså sanningen är bakom Piteå. Det luktar inte skit, det luktar pengar, folket. Det luktar pengar. Det luktar pengar. Piteå är ju pappersbruk. Ja, det är det jag menar. Det är nice. Det är faktiskt mysigt i Piteå, det är fint. Ja, är det ju. Skellefteå kör man ju bara förbi, man stannar ju aldrig där. Så det är ju... Men nu kommer jag göra det. När vi kör förbi Skellefteå ska jag komma förbi och hälsa på dig. Och ta en fika, får du visa mig skönheten. Ja, då går vi direkt till den finaste delen. Våran arena som du får känna på riktigt. Doften av guld. Har ni en sån? Ja. Vart har ni byggt den? Vid Solbacken. Men det är ju ingen sol. Skellefteå fortfarande. Ska vi kriga om den där solen? Alltså den går runt våran jord. Ja, men förstår du inte? Hur kan man döpa någonting till solstaden när de inte har sol? Ja, men det får du väl fråga våran kommun. Ja, men håller du inte med om det? Att det låter lite... Alltså det som är, vi brukar ha bra soltimmar på sommaren. Inte bättre Luleå. Inga kommentarer. Ja. Vi brukar ha bäst i Sverige. För att inte... Men vi har en jävla massa mygg också. Har ni det där nere? Inte så värst. Nej, det är bra. Det är en positiv grej, för jag hatar mygg. Ja, men det gör ju alla svenskar, men ingen vågar erkänna det. Alla säger, men man blir van med det. Jo, tjena, när man ser ut som en jävla prick i korven. Ja. Fan, du vet, jag tål ju inte mygg. Och de jävlarna, det är som att man kan ju tro för fan att de är från SD. Alla drar sig omkring runt omkring mig och ska ha mig. Alltså, jag fattar inte det där. Jag räknade en sommar, tjejen räknade, jag hade, tror jag, 67 eller 72 myggbett på ett par timmar. Fan, du är ju populär bland myggorna. Ja, lika som jag är bland SD. Men det är ju... ja, det är delade meningar om det, men ja, så är det. Fan vad kul det var att träffa dig och surra med dig. Detsamma.
Ja, och att du tål skämt, för jag är så jävla svamlig. Jag driver med allt och alla, men det är bara för att det är roligt och det är inte för att jag ska göra mig rolig på grund av någons bekostnad. Eller någonting, det enda jag tycker bara, man ska bjuda på sig själv. Ett skratt förlänger livet, eller vad säger du? Jag håller med till 100%. Därför jag tål så mycket, det är tack vare min uppväxt på Porschen. Med min underbara lilla kompiskrets jag hade där när jag var mindre. Det är bra. Porschen, det är fint. Porschen. Det ligger nära hjärtat. Det ligger väldigt varmt om hjärtat, även om det har sina mörka delar ändå. Ja, det är som vi säger, Norrlands skuggsida. Ja. Det är en skuggsida i Norrland som vi kanske ska ta hit någon. Vad tycker du om det? Ta någon riktigt så här ingrodd Porschebo som får berätta om sitt uppväxt på Porschen. Vi har ju ett gäng som vi har ett väldigt till. Eller? Underbart gäng. Ja, jag ska fundera här. Jag säger inga namn eller någon, men du vet vem jag syftar på. Jag tror de som lyssnar förmodligen vet också vem vi snackar om. Ja. Och så att shoutout till min vän. Och jag säger så här. Tusen tack för att du kom. Tack så mycket och tack för att jag fick komma. Ja, det är ju så jävla kul. Jag har inte skrattat så mycket länge faktiskt när jag har poddat. Så att det var jättetrevligt. Men jag får önska dig en trevlig fortsatt helg. Tack så mycket. Och jag önskar dig en fin helg också. Tack. Och så önskar jag alla lyssnare en trevlig fortsatt vecka. För det här spelas ju in på en lördag. Ni hör det på en måndag. Och jag tänkte bara säga, nästa vecka är det ju, eller till veckan då, när det här släpps, då är det ju påskveckan. Så måndagen, påskveckan där, blir det efter, jag kan inte datumet i huvudet, men den måndagen har jag faktiskt tagit påskledigt, som ni vet. Då kommer inget avsnitt, så vi hörs om 2 veckor. Tack för att ni lyssnade och ha det så bra. Kärlek och respekt till alla. Hej hej!